arbetsmarknaden är ett jävla skämt. Men idag har Alliansen lagt ett jättebra förslag, så jag kan faktiskt ta av mig den här näsan för en gångs skull. Alliansen föreslår nu någonting som nästan är det ungdomsavtal som Centerpartiet har föreslagit och kämpat för så länge. Det gör att unga människor under 18 månader kan slippa omfattas av lagen anställningsskydd och därmed få chansen att få en anställning, och företag kan börja våga anställa unga människor. Det tillsammans med sänkta arbetsgivaravgifter och ett alternativ till den arbetsförmedling som idag inte förmedlar några jobb. Det kommer skapa otroligt många jobb för unga under nästa mandatperiod om Alliansen får regera vidare.